Hej, har du bokat tid? Hej! Så det här med att tatuera sig alltså? Så är det. Cool. Nej, jag har inte bokat. Nej, okej. Men det här är perfekt. Jag ska egentligen stänga ganska snart, men vet du vad du vill ha? Ja. Jag har tänkt på det. Jag och Tove, vi tatuerade oss en gång tillsammans faktiskt. Okej. Men sen så... Hon ångrade sig, så då struntade jag också i det. Ja, okej. Ta den här boken. Se om du hittar något du gillar. Tack! Vi stänger som sagt snart. Jag har aldrig varit på ett sådär ställe innan. Du har inte prosecco? Prosecco? Nej. Du vet på frisörer? Om jag vet på frisörer? Ja, hos vissa frisörer. Jag har aldrig riktigt fattat det här när frisören typ bjuder till mig en glas bubbel på fredagar. Liksom, är den så bjuda? Jag betalar ju för klippningen. Har de ansökt om tillstånd då, eller? Nej, det vet inte. Eller ser konstapeln mellan fingrarna, kanske? Vi har i alla fall ingen prosecco. All right. Jag vill inte stressa dig, men om du verkligen inte vet vad du vill ha, kom hit imorgon istället. Nej. Imorgon kommer jag inte här, så vi kan... Men det är lugnt. Jag vet vem jag vill ha. Okej. Tove. Tove? Bara de fyra bokstäverna? Ja. Yes. Ja. Hur funkar det med tatueringstrender egentligen? Jag menar, de är ju permanenta. Det är lite svårt med trender då, eller? Vart ska du ha den då? Och hur stor? Hur stor? Ja, hur stor kan man ha? Ja, så stort vill jag inte ha det. Men jag kan ju börja rita, så får vi se. Kanske inte på låret. De som vet, de vet. Vad gör minst ont? Det gör ont överallt. Speciellt den första. Jaha. Okej. Fan. Well, well. Vad fan håller du på med? Ja, men jag är så nervös. Men du kan ju inte bara komma hit och... Men vadå, det är väl bra för nerverna? Har du druckit innan det? Jajamän. Okej. Jag tatuerar inte fulla människor. Lägg av, vadå, kom igen. Nej, det är inte värt det. Jo, men jag är bara salongs. Är det så? Jag är typ i det här vägskälet. Vägskälet där man antingen så korkar man upp och trycker på ordentligt för att bli full. Eller så bara kastar man in handduken och tackar för sig. Det spelar ingen roll. Ja, är det sån här moralisk grej? Vad var det du hette? Ja, vad jag heter? Tony heter jag. Ja, Tony. Innan. Kunde man verkligen ha det? Är det som karmakille, Tony? Är det därför? Nej, faktiskt inte. Jag tänker så här, är det inte bara ett litet moment 22? Om man är så nervös. Så nervös att du inte ens kan tatuera mig. Ja, så det är snarare... Kan jag bara få unna mig några glas och ta det lilla lugna och så blir den här upplevelsen bättre för oss båda. Okej. Förutom det uppenbara, som jag antar att du faktiskt redan vet, så kommer du komma tillbaka hit imorgon. Bakis som fan. Nej, men jag blir inte bakis, jag vet inte vad det är. Du kommer komma hit imorgon klagandes över hur fan jag kunde tatuera in en tribal i svanken. Jag skulle aldrig klaga med en tribal i svanken. Okej. Och sen kommer du hem och lämnar en dålig rating på en kefsida. Ratingsamhället alltså. Berätta inte för mig om det svenska ratingsamhället. Jag har sett det. Jag har växt upp i det. Jag hatar det. Det händer. Tro mig. Så kom inte hit och slösa min jävla tid. Okej? Okay? Det blir ingen tatuering. Be Tove vad fan hon inte fixar något dig. Vi stänger nu.
Vad gör du ens här? Jag vet inte. Var är dina vänner? Tove drar imorgon. Jaha. Tove, hon är en sån här... Hon är en sån här person som folk kommer fram till på gatan och frågar grejer. Det är Tove. Vart ska hon då? Hon ska dra. Flytta. Hon kommer väl tillbaka och hälsa på. Hon har ju sagt det, men... Jag slår dem att hon har sagt det till 1 miljon människor. Man slänger ur sig så jävla mycket skit. Man ska liksom skapa minnen. Och... Vad fan ska jag göra nu liksom? Du, det är... Förlåt. Här sitter jag och fläcker ut mig. Jag ska gå. Det här var en jävligt dålig idé, du har rätt. Som vanligt. Jag drar. Jag besökte ofta en lägenhet på Björkvägen för länge sedan. Och de gröna kullen och de stora träden och barnen som lärde sig att cykla. Vi gick på den gatan. Eller vem då? Finns gatan inte kvar, eller? Jo, det, vi kommer till det. Vi gick på Björkvägen, som så många gånger innan. Och jag stannade upp för att på avstånd kolla på henne, antar jag. Men när jag stod där och såg henne gå där, då visste jag. Om jag bara stannar kvar här, stilla, då kommer hon fortsätta att gå. Jag går på nya gator nu. Främmande gator. Testar nya lösningar på gamla problem och det blir sällan rätt. Men Björkvägen och Järnvägsgatan och Gränfin 119 och Ringvägen och bla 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 bla. Alltså de är fortfarande detsamma. Men inte jag. Det känns som... Det var inte mina att behålla från första början. Ingenting är det. Det känns verkligen som att du försöker säga mig någonting. Mm. Kom du verkligen på allt det nu? På uppstuds. Just...